En spegel. Vi skjuter ut ekan från stranden, låter den sakta glida och klyva vattnet. Smygande fångar jag det vilande vattnet i min hand. Vi betraktar detta gnistrande, glittrande. Jag säger, detta är havet. Du säger, spegla dig. Återfall. Jag längtar till ett återfall av förälskelse. Detta vansinne som får livet att verka bättre än det är. Och får den Gud som kanske finns att verka liten. Men som får världen att växa till sina rätta proportioner. Jag vill hälsa alla hjärtligt välkomna. Härligt att se er här. Och vi som står på scen är Lea Pålsson, konstnär och poet. Och själv heter jag Peter Palm. Jag är författare och musiker. Speciellt vill vi tacka Kerstin som driver det här galleriet för att hon har bjudit hit oss. Det gick till så här att i somras så var jag här och tittade på Leas vernissage med jättefina bilder. Jag kom i samspråk med Kerstin och hon frågade mig om jag inte kunde komma hit och läsa. Jag tänkte 2 sekunder och sen så sa jag ja, det är klart att jag vill det. Men så tänkte jag att det är roligare när man är flera, när man är 2. Så då frågade jag Lea, som jag kände sedan tidigare. Och hon tänkte 1 sekund. Och så sa hon, ja, visst vill jag det. Så man kan säga att det har tagit oss 3 sekunder att komma hit. Vi kommer att göra så här att jag kommer att läsa först. Sen kommer Lea. Sen är det jag. Och sen avslutar Lea. Och efter vi är klara så kommer vi att mingla. Och vi har också försäljning av våra böcker. Jag kommer att läsa ur den här boken, Vattenspegel. Den publicerades förra året, 2015. Och den är ett urval av dikter som jag har skrivit under drygt 30 års tid. Den finns sedan i somras på flera bibliotek i Sverige. Umeå, Lund och flera andra. Blackeberg här borta. Jag kommer att ha den här till försäljning efteråt för 120 kronor. Jag ska fortsätta med att läsa en dikt från år 2000. Dikterna i den här är i kronologisk ordning. Början slut. Det finns en strand där vågorna glittrar och där sanden är lagom het och där solen är gåvan och där vi kan samlas alla vi som levt liv efter liv och låtit allt som hänt oss ge oss lärdom, erfarenhet och visdom. Och där i sanden ska vi finna den glimrande skatten. Och tillsammans ska vi skratta från hjärtat. Och den som först säger, vad var det jag sa, vinner.
Det här är en längre dikt från år 2007. Konstiga tider. Man ska vara ständigt uppkopplad och inkopplad. Ingen rast och ingen ro. Aldrig ensam. Alltid ensam. Svart eller vitt. Lyssna på TV:s alla experter. Konsumera mera. Avknoppa mera. Rödsvarta flaggor. Ingen mer än 100 000. Blågula flaggor. Alla mer än 100 000. Slägga i magen, masugn i benen, alkohol i blodet, kokain i näsan. Konstiga tider. Man ska vara stressigt avkopplad och frånkopplad. Köpa eller köpas, äta eller ätas. Svårt att vara en hjälte i city. Jag hör på avstånd, trummorna växa sig starkare. De hörs. Ännu på avstånd, men de närmar sig. Vita och röda flaggor, inga kapitalister mer. Röda och vita flaggor, två videobandspelare till alla. Stillhet i blodet, värme i hjärtat, närvaro i själen, hemma i världen. Leda leder till leda. Tro leder till tro. Jag känner doften av nyklippt gräs. Ingen resa väntar. Övertro leder till framgång. Undervilja leder till bakslag. I gräset ligger byggmaterial. Ombyggnation förbereds. Människor hör av sig om de vill ha något. Det kalla kriget är här. Förberedelse för strid och kniv. Alla ska gå under. Klimatförändringarna är konsekvenser. Mänskligheten avger för mycket skit. Gemenskap har blivit mobbning. Solidaritet har blivit girighet. Randig kamera, röd perm, hatad granne, ständigt svikande vänner. På kyrktrappan föll jag på knä, bad till Gud om Patricia. Gud svarade inte. Jag förlorade. Svart gitarr, rött plektrum, för evigt svuren till det goda, för evigt svuren till hoppet. Ursinnig som Jesus själv, vill kasta ut alla månglare ur templen, vill göra en total revolution, vill se kärlek. Ska snart till del 3 i mitt liv, men varför? Bara för planens skull. Utan kärlek. Ingen resa. Ensam igen. Ingen ringer. Ingen svarar. Sätter mig under träden. Majnatten är ganska kylig. Det doftar grönska och växtverk runt omkring mig. Födelse. Jag har haft fel många gånger. Och jag gråter gärna. Men där borta mellan träden lyses den plötsligt upp. Scenen för mig att stå på. Det här är också en dikt ifrån år 2007, från november. Kärleken kommer i portioner. Häll upp en kopp. Lyckan kommer i ögonblick. Greppa snabbt. Den som sjunger för fort kommer i otakt. Den långsamme likaså. Men den som alltid håller takten hörs aldrig. Av alla början, av alla slut, finns en kärna man aldrig ser. Finns en botten man aldrig når. Av all längtan, all strävan. Just nu vill jag helst gråta. Men jag är för lycklig och mår för bra. Jag är där jag vill vara. Och lycklig.
Tårar gör ingen nytta nu. Det som är botten i mig är definitivt inte botten i andra. Och det som är höjden i mig är absolut inte höjden i andra. Höjdmod går före fäll. Mitt i vadå? Skriver man bättre innan slutet? Tänker man bättre strax innan? Älskar man mer? Hatar man mer? Känner man mer? Lever man mer? Vad upplever man egentligen mot slutet av sin levnadsbana? Min gom smakar kärnfria brasilianska vindruvor. Mina näsborrar möter novemberkylan. 1 + 1 = 3. 3 - 3 = 1. Mina ögon ser fullmånen kittlas av månslöjor. Mina öron möter metallen. Mitt i livet, mitt i tron, mitt i kärleken, mitt i mitten. Stod jag inte vid en gravsten en gång, med en okänd död och jag knappt 30 år. Förstod och ändå inte. Så många sorger när jag var 17, men jag var så ung då. Även om det satte ett mollackord på mitt liv. Jo, jag stod vid en gravsten i norra Sverige, mitt i sommaren. En sjöman som dött på 1800-talet. En gravsten. Och mitt livs kärlek 100 meter därifrån. Levande, väldigt levande. Hon hade bråttom som vanligt. Ville vidare som vanligt. Jag önskade dröja mig kvar vid den unge sjömannens grav. Tröttsamma män blir trötta till slut. Och trötta män duger inte mycket till. Unga entusiastiska kvinnor vill ta över världen. Och varför inte? Det kan knappast bli sämre än med trötta, tröttsamma män med för mycket makt i sina fulla bukar. Goda vindruvor. Gott öl. Ingen har förstått. Utom träden, haven, molnen och vinden. Jag ska avsluta den här diktläsningen med den allra sista dikten i den här boken. Som jag skrev medan jag satte samman boken. 18 februari 2015. Ah, minnen. Rockmusik i replokalen och studion. Rödvin på Tim på Timmermansgatan. Kaos och kreativitet i studentkorridor i Bergshamra. Alltid hungrig, alltid levande. Som en varg som aldrig blev mätt. Vin och kvinnor och sång, natten lång. Ungdomlig evighet, universum, vidöppet. Minnen att landa i och tröstas av. Omfamnas och sedan vidare. Ingenstans att gå längre. Bara bakåt. Hamnat i återvändsgränd. Som hela världen. Ta alla konsekvenser. Avsluta. Stranden väntar och vågorna lockar. Jag hör ljudet och känner den varma vinden. Kliver ner och omsluts av oceaner. Livet kunde vara så gott. Som att se allt på avstånd och ändå vara där. Som att kyssa allt farväl och bara längta hem. Jag säger, detta är havet. Du säger, spegla dig. Tack.
ska nu berätta hur det gick till när jag började skriva. Och efteråt så får ni jättegärna ställa frågor om det här. Jag kallar det här för uppbrottet. Man kan säga att det var från karriär till konst. Den här sanna historien börjar oktober 1980. Jag är 22 år gammal, ska snart fylla 23. Jag pluggar på universitetet i Linköping, tredje av 3 år på någonting som heter systemvetenskapliga linjen. En humanistisk datautbildning kan man säga. I slutet av oktober det året så gör min flickvän slut med mig. Det är min ungdomskärlek. Vi har varit tillsammans i 2 år och det här kommer som en total chock för mig. Det blir ett djupt sår kan man säga, minst sagt. The first cut is the deepest. Antar jag att det är så. En månad senare, i början av december 1980, så skjuts John Lennon till döds. Och han är min största idol. Inte bara så har Beatles gjort fantastisk musik. Det är också hela deras inställning, nyfikenheten, öppenheten. En konstsyn helt enkelt som jag delar sedan dess. Mycket stora förebilder för mig. Textrader som I read the news today, oh boy, visar att man är nyfiken på vad som händer i världen, vad som pågår runt omkring en. En textrad som I'm so tired visar att man också kan skriva om vardagliga saker i lyrik, i rockmusik, popmusik. De här 2 katastroferna för mig, flickvännen som gör slut, John Lennon som dör. Ingenting ont som inte har något gott med sig kan man faktiskt säga i det här fallet. Jag har då, vid det här läget, sedan några år tillbaka skrivit egna pop- och rocklåtar. Men de här sakerna, katastroferna, gör att mina låtar blir betydligt bättre helt enkelt. De får större djup och mer mognad kan man säga, blir mer fokuserade. Jag spelar in mina låtar på en enkel rullbandspelare. Det är 2 kanaler bara. Den ena blir oftast sång och gitarr och den andra något solo eller något annat pålägg som jag gör. Och sen för jag över det till kassettband. I början på 1981 så känner jag att det är dags för att någon annan ska lyssna på de låtar jag har gjort. Så jag låter 2 av mina närmsta vänner lyssna. Och det är oerhört nervöst att spela upp den här musiken. Jag vet att de är totalt ärliga. Eller de kommer att vara totalt ärliga. Inget Facebook-fjäsk där inte. Så det de säger kommer att vara helt avgörande för mig. Om jag ska fortsätta göra musik eller inte. Det är helt absolut så. Jag spelar upp de 2 låtarna. Det är en snabb rocklåt och en lugnare. Och till min stora befrielse och glädje så gillar de det de hör. I juni 1981, sommaren, så tar jag min akademiska examen i Linköping. I december 1981 fyller jag 24 år och börjar mitt första jobb inom databranschen, eller mitt enda jobb som det blir. Och samma månad så flyttar jag in i min första lägenhet. Mitt första jobb och min första lägenhet. Lägenheten är jättefin. 1 på 60 kvadrat, högst till tak och ligger jättefint nära Stadsparken i Eskilstuna och nära Eskilstunaån. En dryg månad senare bara så bryter jag ihop. Då har vi kommit fram till slutet av januari 1982. Och jag har jobbat bara 1,5 månad. Det är en måndag morgon, jag ska upp till jobbet som vanligt. Men jag kommer inte upp ur sängen.
Jag är som förlamad. Och det är absolut inget fysiskt fel på mig för övrigt. Jag är i bra kondition, jag spelar badminton och sportar och idrottar. Så det är inga konstigheter så. Men någonting annat är det. Jag är förlamad och kommer knappt ur sängen. Och den här konstiga känslan pågår i hela 2 dygn. Jag skriver en rocklåt om det här som heter En gråtande själ. Den tredje dagen efter 2 dagar i den här konstiga förlamningskänslan. Den tredje dagen går jag tillbaka till jobbet igen och allt är som vanligt igen. Det här är för konstig händelse för mig för att kunna hantera på något sätt, utan livet rullar på som vanligt. I slutet av 1982, samma år, alltså nästan 1 år senare, så händer det här igen, samma sak. Då befinner jag mig på jobbet, på mitt kontor. Jag börjar känna mig jättekonstig, svimfärdig. Det är samma känsla som kommer tillbaka igen, en förlamning i kroppen, förlamningskänsla. Nu har det hänt 2 gånger och nu kan jag inte liksom gå vidare bara hur som helst. Nu måste jag ta det här på allvar. Jag måste göra någonting åt saken. Och i december 1982 fyller jag 25 år och jag börjar att gå i samtalsterapi en torsdag eftermiddag i veckan, en gång i veckan. Och det här gör jag under 2 års tid, från december 1982 till december 1984. Det här året 1982 så startade jag ett rockband i Eskilstuna, Vårflod. Det är jag som står för den mesta av musiken och jag skriver alla texter jag sjunger. Låttexterna börjar bli mer och mer som dikter och därför så börjar jag skriva dikter också, ren poesi. Mina förebilder under den här tiden är Thomas Tranströmer, Bruno K. Öjer, Charles Baudelaire. Och all rockmusik, all den lyrik som finns i alla rock och poplåtar. Jag börjar fundera så småningom om jag kan skriva längre texter än dikter. Så, i mars 1984 så lyckas jag få tjänstledigt från mitt datajobb. Jag tar tjänstledigt 1 månad. Och jag gör det därför att jag vill se om jag kan skriva. Det vill säga om jag kan skriva mer än bara under 1 dag eller 2 dagar. Kan jag skriva längre? Under den här tjänstledighetsmånaden, eller 4 veckor som det är, så går jag varje dag till Eskilstuna stadsbibliotek. Sätter mig där, skriver, ungefär som ett jobb. Sen går jag och käkar lunch och sen tillbaka, fortsätter. Under de här 4 veckorna så skriver jag 250 A4-sidor. Svaret, ja, jag kan skriva. Sommaren som följer, 1984, så går jag min första skrivarkurs. Det är på Åsa folkhögskola som ligger mellan Flen och Katrineholm. Samma sak här som när jag visade musiken första gången. Det är oerhört nervöst att visa sin text inför andra första gången. Helt avgörande. Skulle jag ha blivit sågad så hade jag inte fortsatt skriva. Men det går bra. Jag får uppmuntrande ord och det känns bra. Så ja, jag kan känna mig... Självförtroendet växer så att jag kan fortsätta skriva, känner jag. Under våren 1984, vi är på sista året här nu, i den här berättelsen, så längtar jag bort ifrån Eskilstuna. Men jag vet inte till var. Till vilken stad i så fall. Hösten 1984 så vet jag att det är till Stockholm jag vill flytta. 16 september 1984 så gör jag en låt. Och den handlar om uppbrott och födelsen. Den heter Det enkla. Jag kommer att spela in den här låten nästa år eller nästföljande år, för då kommer jag gå in i studion igen efter 30 års uppehåll. Så här
är texten till den låten. Det enkla. Ut genom porten släpps vi fria för att andas, min vän. Landbryggan fälls, knarrande långsamt, och vi går ut på den. Bakom oss porten och muren, aldrig igen. Främmande röster och nya dofter vi möts av, min vän. Vägar och broar, dalar och berg vi upptäcker sen. Allt är nu, och nu är allt. Vi skapar det enkla. Några månader senare, januari 1985, jag är 27 år, så lämnar jag allt och flyttar till Stockholm. Uppbrottet är fullbordat.